för helsike. När vi ber dig att du ska klä dig lite annorlunda, klä ner dig, som var någon som uttryckte här, så menar vi ju inte riktigt att du ska gå från en lismande bilförsäljartyp till en lite småkort strandraggare på fel ställe, så att säga. Förstår du? Men nu är det Fredrik som vi vill se. Alltså, kläderna är inte hela livet, men det är en del ändå på tv. Och så.